Det är bråda dagar för Svensk Galopps nytillträdda vd Fredrik Reuterskiöld. Den 2000 meter långa dirttrackbanan läggs om. Hästägarna ska prioriteras på ett bättre sätt. Gäststallarna fräschas upp och dessutom planeras det för en helt ny ledvolt. Jag tycker att den är egentligen för liten och ligger på fel plats. Så min plan är att flytta ledvolten helt enkelt till den här ytan som ni ser här. Där den här kullen ligger idag. Och den kullen är meningen att den ska bara planas ut. Och så ska det byggas en internationell ledvolt här. Med infart till ledvolten mitt för ingången till restaurangen. Och det innebär att ryttarna kommer att gå genom publiken ut från vågrummet in i ledvolten. Det blir en större show, kan man säga så? Det blir en större show och det blir framförallt en mer säker plats för hästarna och också för våra hästägare som ska stå och titta på sina hästar som innan start. Står vi här nere vid rakbanorna. Man har blivit hänvisad till att träna på under vintern på grund av den här banomläggningen. Kan du berätta lite hur ni har tänkt här med rakbanorna? Nej, men här är vi har 2 rakbanor här som är 950 meter styck. Det går parallellt. Som har varit i väldigt bra skick hela vintern faktiskt, måste jag säga. Tack vare den här jämna kylan som har varit i vinter så har det varit bra träningsförhållanden på de här rakbanorna. Så att fram till att det tinar upp och blir vår här helt enkelt så får vi hålla till här. Och det är tur att vi har de här banorna, måste jag säga, för nu går det ju att förbereda hästarna. Det här är ju en form av träning, kan man säga, rakbaneträning. Det blir ju, kan man säga, en form av intervallträning. Man går, beroende på hur tränarna väljer och tränar sina hästar. Vissa går 2 intervaller, andra går 3 kanske om dagen. Men det är för att förbereda dem för att börja träna på stora rundbanan när den blir klar. Ja, man lägger väl ändå en stark grund här då? Absolut. Jag skulle vilja påstå att som banorna är nu så kan man lägga en så pass bra grund att man skulle kunna ett jobb och sen är de färdiga för start. För hästarna, Fredrik, vad har ni för planer där? I den närmaste planen som ligger så ska vi bygga, är det meningen, ett extra hästägarrum uppe på taket, uppe på huvudläktaren faktiskt. Så vi får ett extra hästägarrum. På lång sikt så är den stora planen att bygga ett hästägarrum ovanpå vågrummet faktiskt. Vågrummet är byggt på så sätt att det ska tåla en extra våning. Det kunna tåla ett riktigt hästägarpar där uppe, eller? Ja, det är det som är meningen. Att få hästägarna till att trivas, det är liksom det ultimata målet. 200 meter bakom oss här så ligger gäststallarna från gästande tränarna och deras hästar. Vad har vi för planer där? Jag hörde att det var lite problem förra året. Ja, men alltså, för det första så finns det ju 90 boxar där uppe och det är bra antal. Men jag kan säga på det stora hela så är inte gäststallområdet färdigställt än på något sätt. För det första måste vi ju byta ut låsanordning på alla dörrar. Den var fel beställd. Och sen ska vi göra lite mer avdelningsmiljö där uppe så att tränare kan få ha sina hästar lite i lugn och ro när de kommer och ska tävla i stora viktiga löp. Kan tränarna räkna med att det här åtgärdas ganska snabbt? Planen är att det mesta kommer att vara klart redan till 18 juni till Stockholms stora. Läktaren på Bro Park, visst den är fin i all ära, men där våra stjärnor springer runt är ju självklart banan. Och det har varit en del problem med den. Men nu ser det väl bättre ut. Det börjar likna någonting nu faktiskt, även om det känns väldigt avlägset nu med all snö som ligger här. Men banan är omlagd, dirten, och railen är nästan helt uppsatt som det ser ut idag. Så att, hur många meter rail är uppsatt där egentligen? Ja, den är ju 2000 meter runt och så 4 kilometer. Så att, det är mycket jobb som ligger bakom det här jobbet. Sen har vi tagit in experthjälp från USA, Glenn Kozak, chef för banorna i New York. Han har haft stor hjälp av vad jag förstått. Han har varit här och tittat och på det stora hela så är Glenn Kozak överens med den svenska entreprenören. Så att, jag tror att vi har alla chanser att få en väldigt bra dirttrack. Om vi jämför den här dirttracken med den som vi tävlade på förra året som sen tvingades lägga om. Vad är skillnaden på det här, alltså materialmässigt? Det stora skillnaden är ju att vi har lagt om den från grunden. Vi har helt enkelt lagt en barriär som stoppar dräneringssten att komma upp i banan helt enkelt.
Sen är ytlagret är på stort sett detsamma, men det var ingen som klagade på det, utan det var ju just problemet att eventuella stenar skulle komma upp i banan. Det var därför vi fick lägga om den. Och nu står vi här och tittar ut och ser resultatet. Men vi är en bra bit på väg, eller hur? Ja, men det känns, nu börjar det se ut som en galoppbana igen och nu är jag sugen på att se galopp faktiskt. Nu är vi snart inne i april, även om det känns som att det är mörkaste vintern, men vi närmar oss nu.